Alltså på 1500-talet, då var teater alltså superviktigt. För att du ska förstå hur viktig teatern var, och det var det för fattiga och rika, alltså för alla, så kan du jämföra det med sociala medier, alltså med Facebook eller Instagram eller så. Alltså, det var jätteviktigt för alla. Det är ju inte så att vi går till Facebook, men vi ägnar ju rätt mycket tid åt sociala medier. Och det gjorde man med teatern på 1500-talet. Och den här filmen, det ska ju handla om pjäsen Romeo och Julia. Men först ska jag berätta om Shakespeare. William Shakespeare. Det var han som skrev pjäsen Romeo och Julia. Så var det. William Shakespeare skrev Romeo och Julia. Man vet inte riktigt exakt, men man tror 1594, 95, 96, 97 någon gång. Ja, för man kan inte säkert veta, för det är ju himmelens länge sedan. Alltså det är ju 500 år sedan. Så hur vet man då? Ja, William Shakespeare själv har ju skrivit, jag har gjort många pjäser. Men det räcker inte, för att veta att det är han, så måste fler personer, fler skrifter än bara det William Shakespeare har skrivit, bekräfta att han verkligen är författaren. Han började som skådespelare själv, men rätt så tidigt började han skriva egna pjäser. Och faktum är att han rätt så fort blev både känd och väldigt rik. Och det var lite ovanligt då. Oftast blir ju de där författarna och konstnärerna rika efter sin död. Men nej, Shakespeare han blir rik medan han levde. Så, vad handlar då pjäsen Romeo och Julia om? Jo, det handlar om två adliga släkter i Italien, i en stad som heter Verona. Det är släkten Montagu och släkten Capulet. Och kan du tänka dig? De här två släkterna, de här två familjerna ligger i fejd med varandra. Alltså de bråkar. De är fiender. Och så är det fest och Julia, hon ska gifta sig med en kille. Och på festen så kommer också Romeo. Och då ska du veta, de här två familjerna, Julias familj, Capulet, och Montagu som är Romeos familj, de ligger alltså i fejd med varandra. Men Romeo och Julia, de får upp ögonen för varandra och blir kära. Och dagen efter festen så går Romeo hem till Julia och ställer sig under den balkongen där hon bor. Och ropar till henne, Julia, Julia. Och Julia kommer ut på balkongen. Och där under balkongen så förklarar Romeo sin kärlek för Julia. Och Julia, hon förklarar sin kärlek till Romeo. Och de bestämmer sig för att gifta sig. Och nu får du inte glömma att familjerna är ovänner. Alltså de är dödsfiender. De kan inte gifta sig. Alltså ingen hade gått med på det. Så de gifte sig smyg. Och en munk viger dem. Så nu är Romeo och Julia gifta.
Så en dag är Romeo ut och går, och då träffar han en massa killar, ett gäng från Julias familj. Och Romeo råkar döda en av killarna i gänget. Nu måste Romeo sticka. Han måste väck. Och fursten, alltså det är som en kung kan man säga, fast inte över ett helt land utan över kanske staden Verona. Han säger också till Romeo, han förvisas. Hej då Romeo, du får inte bo här längre. Julia, kommer du ihåg att jag började med att berätta att hon egentligen skulle gifta sig med en annan kille? Mm, det skulle hon. Och det vill ju inte hon, och det kan hon inte, hon är ju gift med Romeo. Så tillsammans med munken som hjälper henne så tar hon ett gift. Det där giftet gör att Julia ser ut att vara död. Men det är hon inte. Hon bara sover. Ja, sen är det någon som går förbi där Julia ligger och är död. Fast hon bara sover. Och då är det någon som berättar det för Romeo. Romeo, Romeo, Julia är död. Åh nej, nu blir Romeo ledsen. Så när Romeo åker, för det gör han snabbt som ögat, till Julia där hon ligger död, så blir han så förtvivlad så han tar sitt eget liv. Sen vaknar ju Julia, för vi vet ju att hon bara hade tagit ett gift där hon såg död ut. Hon var ju inte död på riktigt. Och när hon får se Romeo ligga död bredvid henne så blir hon så ledsen så hon tar sitt liv. Och så är de båda döda. De två familjerna, du vet, som var ovänner med varandra. Romeos familj, Montagu. Och Julias familj, Capulet. De blir så ledsna när deras barn har dött. Så de försonas. De blir vänner. Och de skäms, kan du tro, för vad de har ställt till. I staden Verona, som familjerna kom ifrån, så har man faktiskt valt ut en balkong som man låtsas är den balkongen där Julia stod, där Romeo berättade sin kärlek. Och på väggarna runt omkring den här balkongen så ser man alla de här kärleksbudskapen. Där har massa kärlekspar skrivit sina namn och vem de är kära i. Hela väggarna fulla. Och så får par hänga hänglås där de också har skrivit sina namn. Som att kärleken är för evigt. Det här är som ett litet kärlekstorg. För det här balkongen ligger på ett torg. Ser du? Alla hjärtan och ti amo, det betyder jag älskar dig. Så det här lilla torget, här kommer människor för att titta på Julias balkong. Ja, den är ju inte på riktigt. Och här är hon, staty på henne. Och då är det så att om man tar på hennes bröst, då ska man få evig kärlek. Det är en staty på Julia. Mm, så här ser det lilla torget ut. Och här uppe är Julias balkong. Nu är det ju inte på riktigt, för det här huset är inte ens från den tiden knappt. Men så låtsas man att det är Julias balkong. Så tjänar man massa pengar på turism. Ja, nu har du fått lära dig om Shakespeare som har skrivit pjäsen Romeo och Julia. Och den där balkongen, den har man i Verona i Italien. Det var där de kom ifrån. Vad roligt att höra om.